Jag läste en magisterutbildning, eller en masteruppsats skrev jag inne på Mittuniversitetet i Östersund. Jag läste en utbildning som handlade om prestationsoptimering för elitidrott. Så det är alltså utifrån ett humanperspektiv. Och eftersom att jag är islandshästryttare så tycker jag att det är väldigt intressant att titta på hur den här prestationen som vi som ryttare faktiskt gör, om det finns någonting där som kan påverka hur hästarna presterar. Men det som gjorde att jag valde att titta på just det här som jag har gjort var att jag kunde se att väldigt många ryttare på elitnivå, när de skulle prestera till exempel på VM eller liknande, så kunde man se att de inte klarade av att balansera sin egen tyngdpunkt mitt över hästens. Och för mig så var det en väldigt tydlig bild av att det här kan vara någonting som gör att man inte presterar på topp. Någonting som är viktigt när vi rider för att vi ska kunna prestera som bäst och för att hästen ska kunna prestera som bäst, det är att vi klarar av att ha våran tyngdpunkt rakt över hästens tyngdpunkt. Och det är både sida sida men också framåt bakåt. Men i den här studien så tittade vi bara då på rörelsen sida sida. Och det som ställer till det är ju att hästen inte har några nyckelben. Och hästen kan ju alltså rotera sin bröstkorg, vilket gör att vi måste också balansera det här hela tiden. Jag tror att ni kan se att när jag bara tar på manken här så förflyttas Sara i sadeln. Ja, men det vi har tittat på här då, det är helt enkelt hur ryttarens rörelse i bäckenet sida till sida och i bröstryggen sida till sida, och tittat på om det då har haft någon påverkan på tölten, prestationen i tölt. Ja, studien är då gjord genom att vi har mätt både ryttaren och hästen. På ryttaren så har vi med hjälp av ett system som detekterar hur rörelsen sker kunnat se hur bäckenet har rört sig i sidled och hur bröstkorgen har rört sig i sidled. Vi tittade också på vilket tryck man hade i stigbyglarna. Här kan vi se en ryttare som klarar av att balansera sin bröstkorg väldigt bra över hästen. Men däremot så avviker bäckenet. Vågorna som vi ser till vänster, det är tölttakten. Här kan vi se en ryttare som klarar av att balansera sitt bäcken mitt över hästen. Men däremot så avviker bröstkorgen. Sen tittade vi på hästen och mätte fram lapp och duty factor för att få en parameter att kunna jämföra med då hur väl hästen presterade. Det som vi kunde komma fram till, det var att det finns individuella skillnader i om ryttaren rör sig mycket eller rör sig lite och kopplingen till prestationen i tölt. Det visade sig att det här var väldigt individuellt. För någon ryttare så fanns det rörelseavvikelser i till exempel bäckenet som kunde visa på att det påverkade takten till det sämre. Men det fanns också individuella exempel på ryttare som faktiskt hade mer rörelse i de här sidledsrörelserna och då presterade bättre i tölt. Men tvärtom, ryttare som hade lite rörelse, när de hade det så presterade de bättre. Så det verkar vara väldigt, väldigt individuellt. Och något man ska komma ihåg är ju förstås, här har vi hästen i den här ekvationen också. Och hur hästen presterar spelar också roll. I den här studien så red ryttarna tölt i både höger och vänster varv och de fick rida det tempo och där de tyckte att hästen presterade som bäst. Det som var intressant att se, det var att det var signifikant bättre prestationer i vänster varv jämfört med höger varv. Och eftersom att vi inte kan dra några slutsatser om ryttarnas rörelse, att det spelade roll hur ryttarna rörde sig, så verkar det som att det här är en faktor som ligger hos hästen. Och hästens snedhet, och här vet vi att det pågår en hel del projekt kring detta och det är ju väldigt, väldigt intressant. Men också intressant att ha med sig när man ska träna och coacha andra, att generellt verkar det som att hästen presterar bättre i vänster varv än höger. Det vi också ska ta med i ekvationen, det är ju förstås den här pusselbiten som är mellan sadeln. Den behöver ju också passa väldigt, väldigt bra både för häst och ryttare. Så det är en del i ekvationen som man inte får försumma. Det här är någonting som är väldigt vanligt att det händer när vi rider på volt. Det vill säga i en högervolt i det här fallet så klarar inte ryttaren riktigt av att stabilisera sig och vara kvar centrerad över hästen. Och då kommer den yttre stigbygeln att bli lägre. Så det här är någonting som man kan be någon filma eller som instruktör att man har lite koll på. Och vad ska Sara göra här då? Jo, hon behöver ju då stabilisera sig i
midjan, få sitt bäcken och komma tillbaka lite till höger. Precis. Så att hon kan komma tillbaka till att sitta rakt över hästen. Och då kan vi se att stigbyglarna blir på samma nivå. Ja, men så en liten slutkonklusion och medskick till dig som rider är ju förstås att själv träna och se till att du är så symmetrisk som möjligt för att kunna förhindra att det blir asymmetriskt när du sitter på hästen.